aircraft ready for straight out departure at runway 3. Freak Fabric 2-5 cleared for takeoff runway 3, departing straight out approved. Cleared for takeoff runway 3, Freak Fabric 2-5. God eftermiddag, det är dags för ytterligare en sightseeingflygning. Och vid det här laget så vet ni antagligen vilket som är mitt favoritflygplan för just det syftet. Det är snabbt, det är enkelt och trevligt att flyga och det kan dessutom ta x antal passagerare. Hade jag haft flygcertifikat i verkliga livet och oändligt med pengar att ha ett flygplan, så banne mig om det här planet inte hade legat väldigt långt upp på listan över plan jag hade velat ha. Skämt åsido, hade jag haft den sortens pengar och den kunskapen, så hade jag antagligen köpt ett militärplan av något slag. Men I digress. Så vi kommer nu att röra oss uppåt, norrut, över Gotland, och det innebär att vi kommer att avsluta den här flygningen över Visby. Så att ni är medvetna om att det är så jag kommer att göra idag. Vi kommer också att lägga oss på relativt vettig höjd, och sen så, eftersom jag inte kan Gotland överhuvudtaget, så tycker jag att vi helt enkelt justerar. Nu sitter ATC och gnäller på mig också. Acknowledge frequency change. Visby Tower Freak Fabric 2-5 frequency change. Och så slår vi på Malmö Center och lyssnar på vad Malmö Center har att säga. Och här har vi då en liten karta över. Jag vet inte om ni kan höra vad grannen gör just nu, men grannen håller på och borrar som bara fan. I alla fall, jag låter grannarna fortsätta med det medan vi helt enkelt bara fortsätter vår flygning här. Och försöker ta lite titt på vad som nu finns på diverse delar av Gotland. Samtidigt som vi följer med i vår bok. Google Maps. Jag försöker. Vad vi har där borta, här, det vill säga, det borde vara tingsstädet Träsk. Ser faktiskt väldigt mycket ut som tingsstädet Träsk och tillhörande övningsfält för Försvarsmakten. Har varit där en gång, enda gången jag var på Gotland. Det var 2006 eller 2007 borde det ha varit. Och då var det ett airsoft-spel som utspelade sig där nu. Det var väldigt skoj faktiskt. Så där har ni min absolut enda Gotlands erfarenhet. Jag har bara varit där en gång. Jag har bara varit på Öland en gång. Så det här är i princip okända farvatten för mig. Quite literally. Vi borde försöka nå Yrevik, och väl där så kommer vi förhoppningsvis att hitta den omskrivna bron som har en central del i en av Lars Wilderings böcker. Yrevik borde faktiskt vara orten rakt fram här, om jag inte läser kartan helt jäkla galet. Det kan också vara Lickershamn, men jag tror inte det. Jag tror att Lickershamn är den här orten precis nedanför oss. Så är Yrevik den här orten. Det är i boken Midvintermörker som hemvärnsmän spränger bron i Yrevik för att hindra ryssarna från att flankera den vägen. Så vi borde också ha en annan ort som framträder mycket tydligt i en av Lars Wilderings böcker här uppe. Och det är då Kappelshamn, där i midsommargryning de svenska förbanden
har placerat sig för att hålla på flanken mot ryssarna som befinner sig på ön. Vi är fortfarande inom visuellt avstånd från Visby, så vi kommer att fortsätta med vår med all hast så att säga. Och titta ner mot Kappelshamn. En sak som är väldigt intressant i termerna av att ha följt en bokserie som i två böcker utspelar sig på just Gotland är avstånden. Hur korta avstånd det egentligen snackar om på Gotland. Om man tänker sig att man skulle vara ett attackflygplan, så är avstånden till Slite faktiskt väldigt kort härifrån. Så vi svänger in över Kappelshamn. Det är en väldigt tydlig geografisk punkt, så att den är svår att missa. Med ett industriverk där på andra sidan. Vi ska se exakt vad det är för någonting faktiskt. Slå över till satellitkarta. Det är Storugns, ett kalkbrott, som vi har precis där nere. Vi kan också svänga upp mot Furusund och ta en närmare titt där. Se om vi kanske ser några sälar. Inte för att jag tror att vi gör det. Det hade varit väldigt kul om de hade programmerat in Östersjöglåsäl i simuleringen. Men det tror jag inte att de har. Och anledningen till att de inte har gjort det är för att de antagligen är dumma. De är personligen dumma mot mig och alla sälar i hela världen. Och så kan vi inte ha det. Ännu en titt på vår cheat sheet här visar att vi har Bästerträsk här nere någonstans till här. Vilket ser snarare ut som en sjö, men det är inte helt ovanligt att träsk ibland ser ut som långa avrunda sjöar. Och nu börjar min trackar tycka att solljuset tydligen är någonting som den ska bry sig om. Så vi justerar vår... Välkomna till träsket, och sen så har vi Furusund här framme. Där det antagligen finns en färja, inte någon båt. Det finns till och med två färjor här, vart den andra går. Den andra går ju givetvis till Gotska Sandön då. Så det är Fårö vi har här framme. Gotska Sandön tror jag inte att vi bemödar oss att röra oss upp till, utan vi håller oss här vid Fårö, och så har vi själva staden Fårösund här nere. Men vi skulle flyga runt Gotland, så vi påbörjar en manöver här som kommer ta oss längst med östkusten och då ner mot Slite till en början. Kan vi se delar av Furusund ut genom fönstret där. Verkar också som någon har glömt att putsa glasrutan där, så det var väl synd. Och så börjar vi helt enkelt svänga ner längs med östkusten. Vi har faktiskt ett flygfält där nere. Eller är det ens ett flygfält? Vi kan kolla på VFR-kartan, men... ja, VFR-kartan säger att det där är ett flygfält. ESBB.
ingenting, inget ställe jag riktigt känner att jag har sugen att landa på. Vi justerar kursen något. Ner med nosen. Lite sådär. Trimmat och klart. Och vi fortsätter resan ner för östkusten. De första öarna här har vi Bungenäs, Skenholmen och Furliden. Vi fortsätter helt enkelt rakt fram. Eller rätt sagt, vi fortsätter inte riktigt rakt fram, utan vi kommer att ändra kurs allt eftersom kusten där. Det innebär inte att vi följer kusten slaviskt, men vi går nu in mot viken här. Och om jag har förstått det hela rätt så borde vi ha Slite precis vid rakt fram här. Lite intressant i sådana fall, för i sådana fall ligger lite mycket närmare än vad jag väntade mig. Och då har vi också Tingstäde Träsk precis bakom där. Det kan vara så att vi för gamla tiders skull, efter att vi ankommit lite, helt enkelt tar oss in mot Tingstäde och kör en vända runt Tingstäde. Vi kan också gå ner lite i höjd. Vi närmar oss i och för sig den magiska overspeed-gränsen om vi gör det, men vi får klara av det nu. Och helt enkelt hoppas på att allting kommer att sköta sig. Med overspeed mot Slite. Sådär ja. Förlåt, jag var tvungen att svara ett meddelande. Så vi ska svänga runt Slite här så att ni får se staden ordentligt från luften. Vi justerar svängen något med lite lägre fart och trim uppåt. Sådär ja. Det är alltid fascinerande med orter som man har läst om eller på annat sätt känner till via media, och sen så får man se dem i det här perspektivet. Jag menar, Google Maps och motsvarande gör dem inte riktigt rättvisa, även om det här är att jämställa med det. Jag hade alltid tänkt att Slite var mer i en vik, alltså en mer avskärmad vik. Men här är hamnen faktiskt rätt öppen sådan, även om viken fortfarande är klart definierad. Jag förstår varför. Jaja. Sen så har vi någonting gammalt här framme i alla fall. Jag vet att Slite var hem för flera av Gotlands industrier. Men vad det där är, det vet jag inte. Det kan ju vara kalkbrottet givetvis, men jag tror inte riktigt det. Och Google ger mig inte riktigt några svar, förutom att området just nu enligt Google Maps snarare är fyllt med vatten. Och för att undvika att vi kommer för lågt igen så tänker jag trimma upp lite. Och så tycker jag att vi, nu när vi ändå snackar platser som finns i vildrängsböcker, så kan vi lika gärna
öka farten lite, trimma upp något och flyga mot Tingstäde, tycker jag. Och ta en tur runt träsket, varpå vi sedan återvänder för att ta vår tur runt Gotland. Det här jag är lite väldigt fascinerad för att jag har bara sett det här området från marknivå, och just nu så är jag väldigt väldigt intresserad för huruvida några de saker som jag noterade själv i området, om de finns kvar, till exempel om de gamla fästningarna från första världskriget tror jag det var, om de finns kvar och sådana saker. Vi spelade Airsoft vid en av dem vid, klockan var väl någonstans runt 4 på morgonen. Och mina byxor gick sönder. Och sen så hoppade jag in i Visby efter att ha levt 3 dagar i bushen. Längs med någon av de här stränderna vid övningsfältet så gick vi dessutom patrull. Varpå någon hade gått in på området i alla fall, för grinden var öppen och då fick man tydligen gå in på området. Varpå en gotländsk familjefar stod och argumenterade med en tungt beväpnad grupp människor som bara ville få honom att förstå att det inte var en bra idé att stanna. Ironiskt nog så hade vi identifierat vårt mål var precis i närheten, mål som vi skulle säkra mot motståndaren. Och motståndaren dök aldrig upp. De motståndaren hade tyckt att det var för långt att gå. De dök aldrig upp. Men jag vet inte varför jag kommer ihåg det som den här stranden. Men jag gör bara det. Och jag kan inte ens... Jag skulle säga att det var här någonstans. Men det är spekulation baserat på minnesbilder. Och sånt är intressant. Jag kan ha helt fel. Det finns egentligen inget sätt för mig att kolla den saken. Därför att det var en stenstrand och typ hela delen av den stranden var stenar. Jag kommer ihåg det, för det gjorde väldigt ont att gå på med kängorna. Alltså. Men nu är det nog med gamla minnen, så ska vi helt enkelt ta oss ut mot kusten igen och sätta vår kurs åt det hållet. Vi fortsätter rakt fram. Och misstänker att det kommer finnas lite mindre att se på. Egentligen borde vi bara sticka tillbaka och titta på Visby. Med risk för att mobba gotlänningar överallt. För nu när vi har åkt till Fårö och Furusund och inte sett några sälar. När vi har åkt till Tingstäde Träsk och inte sett några militärer. Och åkt till Slite och inte sett alla en hel rysk invasionsflotta. Så får jag undra, vad finns det på Gotland att se? Okej, det finns Visby och Ringmuren, men om man åker dit under sommaren, då möter man bara stockholmare. Och alltså, om jag vill möta stockholmare, då stannar jag här i Stockholm. Så ni som tittar på den här videon och uppenbarligen klarat er vadå 19 minuter in i den. Jag måste bara anta, ni bor på Gotland. Så, ge mig era bästa Gotlandstips i kommentarerna. På riktigt. Sen så kan jag säga så här, jag är en luspank stockholmare, så jag kommer inte ha råd att åka dit i alla fall. Men, så ni slipper ytterligare en stockholmare som kallar ön för Öyn. Och bidrar till er stadigvarande population av 1,3 miljoner stockholmare. Jag vet om att det finns en museijärnväg. Den skulle jag vilja pröva faktiskt.
Jag är svag för museijärnvägar och allting som ens påminner om dem. Men i alla fall, tillbaka till vår cheat sheet och Google Maps. Vi drar av något på gasen och fortsätter längre ner på ön. Förlåt, jag lovade precis att jag inte skulle använda det uttrycket. Men ibland får man bryta sina löften i alla fall. Jag måste faktiskt gilla att jag tycker om effekten med solen som bryter igenom molnen men ändå liksom är gömd i den. Alltså, vädereffekterna i det här i Flight Simulator 2020 är fantastiska. Bokstavligen fantastiska. Då så, då ska vi ta en titt på. Vi har Gotham och jag skulle gissa på att utbuktningen rakt fram här är Katthammarsvik, Östergarn och Gammelgarn. Det verkar i alla fall vara det mest troliga svaret med tanke på att det är den första utbuktningen som jag kan tänka mig som faktiskt ser ut som på kartan. Och generella former på kartan, det är ju den modell jag behöver gå efter när jag ägnar mig åt det här. Det är helt enkelt så det är. Det intressanta är att ibland så kan man tro att man ser en riktigt stor ort från luften. Sen så inser man att det är bara marken som ser lite annorlunda ut. Det är lite synd att lågflygning i Flight Simulator 2020 är vad det är, om vi får använda oss av det uttrycket. Därför att jag tycker bättre om att flyga lågt. Det hade varit mycket roligare för att visa många av de här platserna på liksom nästan till marknivå. För just nu så kan jag anta att det ser i princip ut som Google Maps. Att liksom sitta och flyga över Google Maps eller någonting annat likadant. Men förhoppningsvis så, alltså, för att vara en så innovativ flygsimulator så tycker jag ändå att de har gjort ett bra jobb på den punkten. Då flyger vi således över Katthammarsvik, Östergarn, Härvik och Gammelgarn. Samt en ort som av någon anledning fått namnet Kräklingbo och som verkar ligga ungefär under oss just nu. Jag vet inte riktigt varför man döper en ort till just det namnet, men vi tar en sväng och fortsätter ner söderut över Gotland. Så kan vi alltid ta en titt på VFR-kartan och se hur långt vi har kommit. Vi har kommit ungefär halvvägs på vägen öst om Gotland. Och sen så ska vi då upp till Visby igen. Och det kommer nog ta sin lilla rundliga tid, misstänker jag. Vi kan väl be dem ha Malmö Center Freak Fabric 25 is typed ARTBM 923 miles southeast of Visby. Request flight following. Freak Fabric 25 Malmö Center. Squawk 0177. Squawk 0177 Freak Fabric 25.
5,100 feet. Altimeter 29.74. Copy Freak Fabric 25. Så där, då kommer de antagligen att följa oss med blicken. Och radar och transponder för den delen. Och vi borde ha ljugan precis nedanför oss här om jag inte ser helt fel. Vilket är mycket möjligt att jag gör. Och sen så har vi när här borta, men det här är alltså då ljugan. Kanske uttalas på ett annat sätt, men jag föredrar mitt sätt. Vi justerar så smått vår kurs och fortsätter denna rundflygning. Kort titt mot Visby. Justering. Sådär. Och då har vi alltså Lau, När, Burs, Sigdes och Tompod nedanför oss. Alltså någon hatade verkligen orterna här när de döpte dem. Det är väl allt jag kan säga. Det låter i alla fall inte som någon som faktiskt tyckte om Gotland döpte dem. Så då har vi alltså Rånhamn och Havdhem och väg 142 här nere. Rynö Ytterholme är ett naturreservat, vilket borde vara den här ön då. Det verkar inte som den här delen av Visby har sådär jättemycket intressant att bjuda på. Men den här delen av Gotland, förlåt mig, har sådär jättemycket att bjuda på. Men vi fortsätter helt enkelt flygningen och vi verkar nå den södra spetsen av ön snart nog. Dra på lite mer effekt i turbopropmotorn. Och trimma neråt. Rakt nedanför här så har vi egentligen ingenting.
Även om jag zoomar in så hittar vi ingenting annat än Grytling Boholme naturreservat. Ja, jag är väldigt... Vi kan ju googla och se vad vi hittar i... Okej! Det finns många vitkindade gäss där nere. Vi får akta oss så att vi inte får en birdstrike. Helt ärligt, ett naturreservat för vitkindade gäss känns lite konstigt. Framförallt med all vindkraftturbiner. Skämt åsido. Tydligen så finns det ett rikt fågelliv. Änder som skedand och skärtand. Vadare som storspok, toppsvipa, rödbena, skärfläcka och kärlsnappa samt flera arter tärnor. Året runt kan du se rovfåglar som havsörn, kungsörn och pilgrimsfalk jaga i området. Så, det är alltså hela området, även fast det finns också ett skärmgömsle där man kan observera fåglarna utan att störa dem. Låter faktiskt som ett ställe jag skulle kunna tänka mig att besöka, inte för den vitskindade gästens skull. Jag har nog av dem på jobbet. Faktum är att jag har det finns väldigt många vitskindade gäss på jobbet. Och Djurgården i allmänhet. Så vi sveper dickan. Och tar oss runt udden här. Man skulle kunna tänka sig att södra udden faktiskt skulle ha någon slags större bebyggelse. Och det finns egentligen också... det fanns tydligen ytterligare ett naturreservat lite längre ner. Som heter Holmhällar. Men det ligger då här borta någonstans. Om jag har förstått den här kartan rätt. Det verkar mest vara blommor som finns där. Så det är fauna av den sorten. Samt då givetvis de eviga raukarna. Vi fortsätter helt enkelt längs med kusten. Vi svänger inte av i förtid. Och så flyger vi helt enkelt ner och vänder precis vid udden då. Tydligen finns det också ett landmärke precis vid den södra spetsen som heter Hoborgsgubben. Vad det är, jag kan bara anta att från beskrivningen att Hoborgsgubben är ett raukområde med de för Gotland smått unika stenarna. Vi kommer ta ett litet kort sväng där förbi och helt enkelt se om vi hittar sagda raukar. Men vi får helt enkelt gissa. Jag lade upp en liten gissningstävling på Twitter där folk fick gissa vilken ort jag hade lagt upp. Baserat på en screenshot och just nu gissar folk väldigt mycket på Kappelshamn. Och jag har ärligt talat glömt bort huruvida så är fallet. Antagligen så var det Kappelshamn. Men vi kan ju alltid... Ja, det var Klintehamn som jag... Jag misstog Klintehamn och Kappelshamn med varandra förut. Så på den nivån så har båda av dem, av två personer i alla fall, svarat rätt på frågan, vilket är gott att veta. I alla fall inga spår av Hoborgsgubben där nere. Så vi kan bara gissa att raukarna dessvärre har nekat sin rättmätiga gestaltning i flygsimulatorn. Så då är det dags för oss att ta home stretch upp mot Visby igen. Vi ligger helt okej på kursen och
Det blir helt enkelt en kortare flygning för att ta in alla intrycken längs med Gotlands västkust. Jag kommer också att sjunka lite och här hade vi väldigt många vindkraftverk. Förvånansvärt många rent ut sagt. Och om jag har tolkat det rätt så är det alltså vid Börjsviken och snart så har vi då nått Nisseviken som då borde ligga här framme någonstans. Fördelen med den inflygningen över Gotland på lägre höjd är dels att vi ska få en ordentlig landningssträcka, men också för att vi ska kunna ta en lite närmare och bättre titt på Visby från lite mera, inte riktigt marknivå. Marknivå tror jag är den nivå som Visby gör sig bäst i. Men vi håller oss helt enkelt så här. Och tappar lite höjd. Och eftersom vi dessutom ökar farten så kommer vi också behöva dra av lite på motorn så att vi inte får overspeed varning, vilket vi är lagom nära vid det här laget. Då borde vi ha Karlsöarna här uppe. Till den närmaste av Karlsöarna går det tydligen en färja. Jag vet faktiskt inte om den går för att det bor folk på ön eller för att ön i sig är ett naturreservat. Jag skulle säga att efter att ha tittat på Google så skulle jag säga att det är på grund av naturen på ön. Men det är svårt att avgöra faktiskt. Lilla Karlsö. Jo, Lilla Karlsö är mycket riktigt ännu ett naturreservat. Mycket särpräglad geologi, ett unikt växt- och fågelliv och en speciell kulturhistoria som inkluderar Erik av Pommern. Och där finns också en hel del gjutefår som då har sina speciella behovningar. Det låter också som en trevlig, fin plats att besöka och jag vet att jag frågade de av er som bor på Gotland efter platser att besöka, men det verkar som att jag lyckas rätt bra med att göra det själv. Framförallt ett naturreservat ute på en ö, efter att ha åkt dit från en ö, är någonting som faktiskt låter helt okej i mina öron. Vi kan faktiskt ha en närmare titt på ön, se om vi kan se några gutefår där nere. Inte för att jag tror det, men det vore väldigt kul om vi flög lite närmare och så helt plötsligt så dök faunavarningen upp och så bara, ja men där nere finns det gutefår. Jag skulle älska om så var fallet. Dessvärre så låter de ju inte mig bestämma sådana saker. Hade jag fått bestämma över inriktningen i Sverige så hade Malmö, Stockholm och Göteborg sett väldigt annorlunda ut, det kan jag lova er. Alltså ön ser ju nästan lite ut som en manet tycker jag. Dessvärre ser vi inga färjor på väg ut till just den här ön. Men färjeläget borde då ligga här någonstans. Medan färjan då ankommer här någonstans. Det ser ut att vara en relativt liten ö. Som också kan förklara för en så välbesökt om jag ska vara sådan. Ser ut som ett sånt där ställe man kan avklara ett besök på relativt fort.
Så vi tar en kraftig sväng och återvänder inte riktigt till fastlandet. Därför att Gotland är ju inte riktigt ett fastland på det viset. Men i relation till det större Gotland så får väl Gotland ändå anses vara någonting i den stilen. Vi trimmar upp och ökar farten. Home stretch, så att säga. Trimmar upp, trimmar ner. Och då borde vi ha Klintehamn här uppe. Här uppe närmare bestämt. Klintehamn har ju då givetvis också en roll i vildrängsböcker, men inte riktigt på samma sätt. Snarare så är det snarare det i midsommargryning är det snarare en utskeppningshamn för ryska patrullbåtar. Så då kommer vi in över Klintehamn. Betoning på hamn, eller hur? Just hamnfaciliteterna verkar ta upp en hel del av staden. Om vi följer väg 140 upp så kommer vi snart till Visby Golfklubb och Tofta samt även Tofta skjutfält. Och det borde då ligga här uppe någonstans om jag inte ser det helt fel. Intressant nog så finns det en sjö där framme som inte finns på kartan, men det är sådana egenheter man ibland får acceptera. Jag skulle nästan gissa att Tofta ligger här uppe i sådana fall och att Visby Golfklubb ligger här. Därför att det här ser mycket mer ut som en golfklubb än någonting annat. Så, ja, jag skulle säga att det här är Visby Golfklubb och det innebär att Västergarn i det vi just nu håller på att flyga över. Så lite roligt att just golfklubben har blivit så fint återgiven. Det kanske är så att jag borde gå på jakt runt Arlanda i den här flygsimulatorn och se om mitt första jobb som var på en golfklubb har fått samma återgivning. Men då borde Tofta och Tofta skjutfält helt enkelt ligga här borta. Vi kan ju alltid ta en titt och se om vi ser några spår av Försvarsmakten där uppe. Ursäkta, men vad? Jag läste precis att det fanns någonting nära Visby som hette Kneippbyn eller motsvarande. Och jag läste bara namnet så undrade jag vad i helsike är det för någonting. Men jag antar att det innebär att vi kommer börja titta efter väldigt konstigt. Aha, tydligen så finns är det väl blandning av vattenland och så lite väldigt små. Vattenlandet ser mycket roligare ut än allt det andra, om jag får vara sådan. Verkar också som att ha lite pippi-grejer där, men känns lite för vuxen för det.
Sånt som man skulle älska när man var typ 7-8 år kanske. Jag verkar ha missat någonting. Då har vi Tofta skjutfält här nedanför. Ser inte några stridsfordon. Vi fortsätter helt enkelt upp mot Visby. Och ser om vi har ser några spår efter rysk ockupation där uppe. Ja, ni som bor i på Gotland kan ju alltid säga om Kneippbyn. Hur fan uttalar man det egentligen? Är värt ett besök eller inte? Jag menar, vi diskuterar ju trots allt alla former av gotländska besöksmål här nu när vi ändå passar på att flyga över dem. Vi kan också dra av på gasen lite. Vi kommer att köra en vända kring Visby. Och vi kommer köra den mot sols för att sedan komma tillbaka in på landningsvarvet. Vi ska också anropa Visbytorn så att Visbytorn vet att vi kommer att flyga i närheten. Och då borde vi komma in så. Visby Tower, Freak Fabric 255 miles southwest to land. Freak Fabric 25 Visby Tower. Fly straight in runway 3. Altimeter 29 decimal 72 wind 215 at 27. Vi har fått landningstillstånd och Freak Fabric 25 clear to land runway 3. Wind 215 at 27. Clear to land runway 3, Freak Fabric 25. Vi kan alla tydligt se hamnen här borta, Visby hamn och dess vågbrytare. De ligger precis öppet mot havet, vilket är rätt fascinerande. Jag försöker just nu ta reda på om det någonstans finns någonting som skulle kunna vara den gamla muren. Just nu ser jag det inte. Så vi får helt enkelt ta oss närmare hamnen och gamla stan. Vi ska lägga oss i en sväng här så att vi dels blöder av fart, dels kommer in i en bättre vinkel för landningen sen. Den där go-kartbanan där nere var faktiskt rätt och motocrossbanan var faktiskt väldigt bra återgivna. Så vi kommer att sjunka ner lite. Jag undrar vad det där är för någonting. Det är antagligen nog jag bara har den här konstiga misstanken att det är någonting som de fullständigt har massakrerat. Men vad det är för någonting. Gamla speedwaybanan var det tydligen. Så då, bra, då vet jag i alla fall att det ska vara platt. Gotlandsbåten känns som den har fått den har blivit ett hus. Tydligen. Och en annan av de Gotlandsbåtarna har då sjunkit vid sina målningar. Så jag gissar att det här är då avsett att vara gamla Visby. Och det här, alltså jag ber mig inte att försöka peka ut saker. Jag tänkte precis säga att en sak antagligen var Almedalen. Och sen så kom jag på att jag har antagligen ingen aning om det ska vara sådana. Så vi kommer att svänga in för landning på Visby flygplats at this time. Och detta har varit en väldigt lång och intressant flygning över Gotland. Där vi har fått lära oss lite mer om gotska sevärdheter, Gotland i allmänhet. Och sen givetvis diskussioner om böcker av Lars Wilder Eng. Verkar stå ett plan på plattan på Visby. Vi får hoppas att de inser att vi faktiskt är på väg in och landa också. Landningsställ fälls nu ner.
Lite mer motorkraft. Och så drar vi av igen. Lite hård landning, men den funkar. Vi står på bromsarna. Och taxar mot terminalen. Ah, typiskt. Jag tänkte bekräfta. Typiskt, där har vi en annan tjomme som är på väg och taxa. Så jag... Likadant flygplan alltså, så han... Vi kör på go back to clearance. Vi tunar Visby Ground också. Taxi to parking. Visby Ground, Freak Fabric 25, taxi to parking. Freak Fabric 25, taxi to general aviation parking. Fattat, vi acknowledge taxi general aviation parking. Taxiing to general aviation parking, Freak Fabric 25. Sådär, det var alltså vår lilla rundflygning över Gotland. Vi är tillbaka på Visby flygplats och vi ska avlasta passagerarna precis här rakt fram vid terminalen. Och det kommer utan tvekan att vara en mycket intressant upplevelse för dem att stiga av och inse att deras pilot inte har kunnat Gotland ett enda dugg. Vi har parkerat och därmed är flygningen över.